New York City. Här pågår just nu arbetet med en ny terminal på flygplatsen LaGuardia. Målet är att öka kapaciteten på flygplatsen, samtidigt som den pågående trafiken inte påverkas. Med andra ord, en riktig utmaning. Sätten som projektbolaget får betalt är unikt i OPS-projekt och skapar incitament till nytänkande. I detta projekt får vi betalt bland annat utifrån hur många flygplan som använder terminalen. En av våra vinnande lösningar var därför att bygga broar ut till gaterna som flygplanen kan cirkulera under och därmed få mer utrymme. Det ger möjlighet till fler plan i trafik samtidigt. En smart lösning som kom till för att vi hade incitament att tänka utanför boxen.